Hej och välkommen tillbaka, det är jag som är Nick Agrian. Några bevis med likformighet skulle jag gå igenom den här gången. Men som ni ser här finns skena där. Det vill säga det är fördjupningsavsnitt i matte 2b och matte 2bc. Så det här är gjort egentligen mest för de som läser matte 2c. Ja, det är mest bevis. Vi ska titta. Vi går direkt till exempel nu. Två kordor i en cirkel skär varandra. Mellan kordornas delar A, B, C och D finns ett enkelt samband som kallas kordasatsen. Finns detta samband och formulerar det i ord. Sen har vi i ärendbok så har de skrivit här nu då. Kordasatsen, produkten av den ena kordens delar, är lika med produkten av den andra kordens delar. Alltså AB är lika med CD. Det är den som vi skulle leta efter. AB multiplicerar med C. A multiplicerar med B är lika med C multiplicerar med D. Ska vi titta om vi kan hitta den. Jag har förberett lite så man kan göra så här då. Så. Och sen. Så. Där har jag gjort. De här, om jag kallar den här nu då. Jag vet inte vad här jag för. Kallar först den här. Om jag kallar den här. Som är cirkelbåge till båda. Det betyder att den här och den där är lika. Enligt randvinkelsatsen. Alla randvinklar med samma cirkelbåge. Då har de lika stora. Det var den som vi ska börja med. Följer er en bok. Så den här är A. Där är B. Där är C. Och det här är D. Så att. Vinkel. ACD är lika med vinkel ABD. Och så skriver vi här randvinkelsatsen. Nej, jag vill inte skriva på det sättet. Alla randvinklar är i samma, så här. I samma cirkelbåge är lika stora. Den här är vi. Det vill säga, den här också, jag tar en annan penna. Den här vinkel och den här vinkel, de är alternativa vinklar. Så vi kallar den för E i en bok. Så har vi vinkel AEC är lika med vinkel BED, BED. Det. Och vår förklaring där är de är vertikalvinklar. Så. Då har vi två trianglar där som ni ser nu. Och vi har två vinklar som är lika. Det vill säga triangel. Vad är det? ACE. ACE. Nej. A. Jo. ACE. ACE. Är likformig med triangel. BD.
Ja. Det, om de är likformiga, det betyder att även deras sidor är likformiga, deras förhållande till sidorna. Alltså den här förhållande mellan dessa sidor är lika med förhållande mellan. Och jag kan ta en annan penna. Dessa sidor. Därför de är likformiga. Så C dividerar med D. Multiplicerar man båda led med D. Med AD. B ska det vara där. CB. Multiplicerar man båda led med D och B. Alltså D och B. Så får man, den här är 1, så har vi AB är lika med CD. Den här blir 1. Så att korresatsen, produkten av den ena kordens delar, är lika med produkten. Så A multiplicerar med B är lika med C multiplicerar med D. Kom ihåg den kordosatsen. Ni kommer att få använda den många gånger i framtiden. En annan exempel är bisektrissatsen. Bisektrissen CD som ni ser där delar sidan AB i ett enkelt förhållande. Alltså x dividerat med y är lika med A dividerat med B. Finn detta förhållande med hjälp av följande instruktion. Förläng bisektrisen. Det här är ju förberett här för er. Så förlänger vi den. CD till E. Så har vi E där egentligen. Så att AI, alltså AI, den här nu, är lika med AC. Det är den som vi skulle titta. Som ni ser, vi har två, tre, en likbent triangel. Så att den här och den där är lika med varandra. Men det här är en bisektris. CD är en bisektris. Så det måste vara även den här är lika. En annan penna, tar jag en annan penna. Och den här sidan, är den här vinkeln. Den här vinkeln är lika stora också. De är vertikala vinklar. Okej, så vi har vänner då. CD. CD är bisektris, ser vi. Så att vad heter den då? Vinkel. ACD. ACD. Är lika med vinkel. BCD. Och det är också lika med vinkel. AED. Varför det? Triangel. A, C, E är likben. Så. Om ni ser nu att vi har två vinklar som är lika. Det vill säga, vi triangel är A, nej, B, C, D är likformig med triangel A, D, E. När de är likformiga är även deras sidor då. Så har vi x dividerat med a, y, den här, dividerar med den,
är lika med den här och den. Så har vi hittat bisektrissatsen. Ja, det kan vara jättejobbigt den här. Jag ska läsa några, allt. Så att ni kan se. Det är jobbigt, men det är skönt också att leta efter och resonera lite med sig själv eller med dina klasskamrater. Och lycka till! Det här är fördjupningsavsnitt för matte 2b och matte 2bc. Och det här är inte fördjupningsavsnitt för matte 2c. Så ni är ganska tvungen att göra den här om man säger så. Men för er som ska läsa vidare, det är jättebra att fortsätta och lösa den här också. Ha det gott!